Jo. Ska vi se, vi kan få fram det sista här också. Så. Så ska vi ha... Dom. Och då ska vi se... Ja, vi behöver inte 10 stycken, vi behöver 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5! För nu har vi ett sätt att koka. Men nu som sagt frågan, hur nära måste de stå? Måste de stå här? Eller kan de stå ända där borta? Det kommer vi snart få reda på. Så här ställer vi... Det går att flytta på. Vi ställer den här. Där. Nej, det vet inte. Vi ställer den. Nej, men inte den. Kom den ifrån? Där. Så. Bra. Och sen sätter vi den där. Nej. Fel håll på den tratten. Så. 5 stycken pipor. Bra. Sen ska vi ha dom. Är det allihopa? 1, 2, 3, 4, 5. Så. Sen ska man ha någonting som brinner. Vad tog jag? Oh no. Har jag lyckats slänga den? Nej, där är den. Såg den inte. Sen ska vi ha cool. Tror jag går att använda i det här fallet. Så slänger vi in det där. Och nu ska vi se. Jo, för det vi ska göra är för att flytta på noderna. Alltså det är så jäkla jobbigt att behöva åka och hämta dem hela tiden. Eller fylla på staven. Så ska vi göra de här. Node in a jar. Men för att kunna flytta på en nod så måste man ha 70 vis i sin wand. Och den jag har klarar 50. Så det går inte. Så det vi måste göra är att vi måste göra en ny stav. Och då ska vi använda... Den här är bäst, men den kan vi inte använda riktigt. Eller varför skulle vi inte kunna använda den? Egentligen. Det krävs bara lite mer... Okej, vi behöver kanske inte göra spårbörsta med en gång nu. Vi tar en sån här. Vi tar den. Okej. Och då behöver vi examinis, perditio och precantatio. Okej. Vad... kan vi tänkas behöva då då? Kan man inte se... Kan man se det här i då? Nej. Varför inte det då? Shit.
Okej. Den andra pinnen, vad kräver den då? Den kräver air, motus och pyccatatio. Jag tror i alla fall att den här här ska vi se. Den gula verkar rätt bra. För den innehåller både air och precantatio, eller vad det heter. Så om vi gör en sån här istället, reed. Då har vi båda dem. Då är det bara motus vi ska ha kvar. Som vi ska ha. Och motus är typ någonting som rör på sig. Kan det vara typ en båt? Nope. Det är inte någonting. Här är det tråkigaste med det här skitspelet. Skitmodden kan man säga. Motus. Jag kan inte få reda på. Det kan jag visst. Här, motus. Trapdoor eller en motor. Trapdoor såklart. Så gjorde man. Okej, det var inte ett skitspel då. Hur mycket får jag där? Det är en. Och hur många behöver jag? Ja, men kanske kan jag göra en annan. Kanske vi ska göra den där i alla fall då. Vi tar den. 6 stycken. Och nu har jag 2. Och nu har vi 4. Och där är 6. Okej. Okay. Då ska vi prova. Då ska vi göra så här, kunna... Ursäkta. Ja, måste jag där uppe. Då ska vi ha en andra grej också, bara när vi ändå håller på. Och vad var det? Det är den där ska vi se. Och då klickar den fram och tillbaka. P där. Oj. Ja, just det. Då fanns ju allting. Ja. Bra. Då ska vi bara se hur mycket. En och två. Och då behöver vi 6 stycken. Och har vi det då? Ja, vi har 8. Så dem och dem. Okej, nu provar vi. Oj, fel. Vi skulle upp en målning. Så, då tar vi och slänger in den där. Aha. Så, hur? Kämpar den på där. Och då ska du... Va? Det var inte riktigt så som jag hade tänkt, men... Ja, där tog jag mig. Aha, det hamnade i två olika. Okej. Så ska vi se, vad har vi dem då? Vi tar en sån. Och... En sån och en trollstav. Och då får vi en salismundus. Okej.
Bröva tillbaka den där. Och då får vi ta och slänga den där. Så. Och då ska vi se. Då ska vi ha den där. Den gula. Där. Så ska vi ha en sugar cane in the middle. Så. Och hur många har vi här inne? Fortfarande bara 9. Jaha, därför att det var ett diamant. Där uppe hamnar den. Då ska vi ha den där. 9, 11, 12. Oj, det rinner rakt igenom. Inte snyggt. Så, då har vi den. Vi behöver lite mer motus. Har vi något sånt? Nej. Så kan vi lägga tillbaka den. Den där så. Den ska vi ha. Var har vi den då? Den är där. 7, 8. Hur mycket skulle vi ha? 6 bara, men det räcker ju. Så. Så lägger vi den där. Och då ska vi se. 6 sådana. Nej! Den plockar upp fel hela tiden. Är det jag som inte... Ja. Ja, det får vara sådär. Och så motus. 5, kanske inte ska ha den så långt bort. Kanske ska ha den här. Vad är det här? Jar of Essentia. Den ska vi inte ha. Vi ska ha Arbor Motus. Det är den där vi ska ha. En, det är för lite. Vad är den riktiga Motus någonstans då? Där. Så, 5 Motus är för lite. Och då var det... Oh, det här var ju... Oj. Det var pilligare än vad jag hade väntat med faktiskt. Och det är klart, gör man fel så blir det ju fel. Det har jag också läst någonstans. Så, och då ska vi se, vad får vi? Där har vi motus. Och vart tog motusvägen? Där tog motusvägen. Där, motus. Och då har vi motus där, och då sätter vi den där. 7. En till. God damn it. Så, pappa. Boink. Vad ska jag se? 8 motus. Perfekt. 9 motus. Så, 9 motus. 8 sådana. Stämmer det? Mm. Och 12 är 13. Ah, okej, nu har vi allting. Ska vi våga spåra här? Eller kommer allting att explodera? Då har jag väl inte tillräckligt med... Nej, det kanske inte behövs någon. Vi provar. Nu kör vi försökt med det. Ja, den stod på rätt avstånd. Bra. Så det verkar funka. Spännande. Ingenting läskigt händer. Tar den där.
Och så blev det någonting där. Hur plockar man upp den där? Så. Woho! Vi har en trollpinne. Kult! Då ska vi bara ha lite caps till den också. Då har vi en gold cap. Ska vi göra en cap till? Vad behöver vi? Oj då, den behövdes en hel del. Men det hade vi. Vilken tur. Frågan är bara, har vi så att det räcker en gång till nu då? Nej, det fattas. Okej. Jag letar rätt på de här och sen fixar till staven och sen i nästa avsnitt eller något avsnitt framåt här så går vi och flyttar lite noder. Okej, ha det gott i dess. Tjena, hej.